katter efter att ha sagt nöff nöff till en polis. Det man sagt att polisyrket ska vara lätt, det är grymt. Det här, han sa inte nöff nöff. Nej. Det är faktiskt det. Det här var en ung 15-årig man från Överkalix som hade gått vilse i Solna centrum. Han sa bara nöf, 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 får ni fan hjälpa mig. Jag förstår.